Jaha, då står vi här i vad vi liksom låtsas är ett kök, men det är själva verket ett mörkt rum med ett väldigt lågt bord. Ja, ja, men det, en väldigt låg lampa också. Ja, den är nästan allra mest spännande, för den är ju varm som ett helvete. Ja. Men ändå är förutsättningarna optimala för att skapa smakmässig magi. Du är lite inne på att göra någon form av smoothie. Ja, exakt. Alltså det är ju så varmt, tänker jag. Och sen så blev jag lite inspirerad av Verbels nya Peach Passion milkshake. God. Så jag tänkte göra en variant fast med er cheesecake. Aha, som en peach cheesecake. Ingen passion i och för sig då, men peach... Ja, men det är passion i själva kärleken just som man gör det. Vi lägger till liksom vår passion här, i den här. Sanna? Mm. Du är ju lite, vad liksom titulerar du själv? Du inträder i någon slags gränsland mellan konditor, kock, du är liksom proteinkreatör. Vad föredrar du att kallas egentligen? Ja, men proteinkreatör gillar jag. Ja, det är bra. Jag gillar att baka, eller jag gillar att göra nyttiga saker av traditionellt onyttiga varianter. Så jag gillar att baka med protein framförallt och har egentligen självlärd. Så att jag har bara stått och experimenterat i köket. Tycker det är superkul. Det är ju väldigt spännande, för jag hävdar ju alltid att om man bakar onyttigt, alltså om vi skulle säga nu fram med sockret, smöret, alltså rubbet, det finns naturligtvis då skicklighet i det att göra, men det är svårt att få till något som är verkligt äckligt. Alltså börjar du med socker och smör så är du liksom 90% hemma. Ja, absolut. Det krävs ju mer skicklighet för att göra det nyttigare. Absolut, absolut. Både konsistensmässigt och smakmässigt. Ja. Sötningsmedel kan ju vara lite sådär. Just det. Och även alltså, om du inte använder vetemjöl till exempel så håller du inte ihop på samma sätt. Man måste hitta alternativ. Så att, och även socker har jag förstått. Liksom, för ganska ofta så håller vi på att ersätta socker i olika produkter vi har. Och idag så är man väl nästan i läget att smakmässigt är typ det lättaste att ersätta det. Alltså ganska ofta har ju socker massa andra egenskaper. Liksom absolut. Det kan skydda protein, det kan göra allt möjligt. Vid upphettning kan du ha en... Alltså det konserverar, det är liksom... Det är inte bara sötman så att säga. Nej, precis. Framförallt konserveringen. Alltså proteingrejer och sådana här nyttiga saker håller ju oftast inte lika. Nej, just det. Så, mer socker och folket. Ja, men precis. Eller frysen är bästa just vännen också. Just det. Men du, en persiko cheesecake smoothie då? Vad är det? Du börjar med någon slags vassle cheesecake. Ja, men precis. Det tycker jag är jättegott, för det är lite syrligt och färskt liksom. Och sen så, för att få den här lite cheesecake-känslan då, så tänkte jag ha lite Philadelphia i. Persika såklart. Fryst kan man ha. Eller färsk. Någon form av vätska. Jag brukar använda mandelmjölk, men det går bra med vatten om man vill ha lite lägre kalorier. Hur är det där om du jämför med liksom vanlig mjölk till exempel? Vad blir skillnad? Är det en smakskillnad primärt, eller blir det jo, men lite smakskillnad är det. Jag tycker att den här är lite så krämigare och godare. Okay. Men sen man kan använda som sagt vilken vätska som helst. Men jag gillar det. Och sen så, nu använder vi vassle så vi får inte bort mjölken här, men det är ju låg laktos. Och den här blir också lite låg. Just det. Ja, men så, bra. Och sen så lite is också för att den ska bli lite fluffigare. Ja, alltså isen ger liksom en fluffighet, det är inte bara för att det ska bli kallt. Ja, både och. Men det, när man använder en sån här mixer då som jag har, Rolls Roycen av mixrar. Du har en väldigt potent mixer. Ja, precis. Ja. Det här är en Vitamix som jag köpte för några år sedan, och det här är liksom... Ja, men den har typ en motor som en moped, så att den kan liksom blanda sten. Jag älskar ändå att det är väldigt ofta så här att de allra bästa grejerna har ganska påfallande liksom få reglage. Alltså man kan ofta tro att det ska vara rollsrörelse, att det kommer vara en massa digitala, många knappar och så, men ofta är det typ så här, nej, den har ett reglage. Det är på, av, boost, inte boost. Det är ju fan fantastiskt. Jaha, vad har vi för steg ett här då? Jag noterar att det ligger en persika där. Ja, jag tänker att vi hackar upp den här persikan innan vi har i allting i mixen bara. Just det. Ja. Vad gör du med skalar den eller liksom? Nej, alltså jag kör bara. Du bara köttar? Ja, jag tvättar den såklart. Spännande. Och sen så kör jag i allt utom kärnan då. Alla kärnan skulle väl addera mycket liksom, lite den här barkiga. Ja, lite så tuggmotstånd känner jag. Ja. Det kan ni göra om ni vill liksom ha den här peach tree passion. Så, ja, men då så. Ja, då kör vi igång. Vad tycker du om persikan? Jag var ju köpte persikan ska jag säga. Så att du kan ju få kritisera om det är en dålig persika.
Ja. Den är sådär hittills. Vågar du? Ja. Nej, men jag tycker den, sen ju mjukare den är desto mer smak och sötare. Ja, men det här blir kalas. Man vågar inte riktigt, det var vissa som kändes så mjuka att man tänkte här. Precis, de kommer inte klara sig på sig. Nej, det var lite så. Ja. Så. Det är perfekt. Ja, där har vi alltså en upppackad persika. Ja. Vad har vi kvar? Vad gör vi nu? Nu har vi isen här i. Just det. Är det lite så här efterbehag, eller hur tänker du med kvantiteten här? Ja, det beror lite på vad man vill ha för... Nu är det så varmt i det här rummet, du känner det med lamporna. Ja. Så isen har smält. Men det beror lite på vad man vill ha för typ av konsistens. Just det. Ju mer is, desto tjockare och fluffigare. Brukar du gilla liksom en fluffig eller en mer drickig? Nej, alltså fluffig. Fluffig ska den vara. Det är lux och krämig och gärna typ så att man ska äta en sked. Jaha, det är till och med den? Ja, den, den gillar jag. Sen har vi i mandelmjölk. Mm. Nu har jag i det här blöta först, för annars fastnar ju pulvret i botten. Liksom. Då har jag i 2,5 deciliter, sån här. Hur mycket mandelmjölk har du druckit i dina dagar, Andreas? Ja, det här är nog mitt, så att säga, min premiärtur på mandelmjölks... Det är så. Vill du smaka eller? Ja, men det hade varit spännande. Kör. Ja, det, nej, men det var, alltså, det var ganska god. Ja. Alltså, helt här. Viktigt, jag kan tänka mig att du pumpar i den del. Det går i en del. En eller två liter mandelmjölk åker i, alltså. Det, i den här veganen, absolut. Nu... Hur mycket vassle vill du göra? Ja, men jag tänker boosta upp det lite grann. Eller boosta upp det lite. Men en deciliter tänker jag. Ja, det är liksom en full. Då kommer det ju vara en 25 gram. Ja, ja, men precis. Precis, exakt. Persika. Och en sån där Philadelphia Light, den är ju rätt... Den får man säga är rätt fitnesskompatibel. Ja, den är fitness. Det finns en extra light. Ja, just det. Den är ju lite, den är inte lite krämig. Nej, det är bara det. Jag stod, för du sa ju det, light eller extra light. Jag tänkte, redan light är en stretch alltså. Men, ja. Exakt. Så här tänker jag ungefär kanske, ja, en mat. Rågad mat. En rågad matsked. Ja, det här är en tesked så typ, ja. Så, sen... Och det är nu Vitamixen ska göra sitt jobb. Ja, nu ska jag göra sitt jobb. Ska vi dra en slow motion när vi kör igång? Ja, det tycker jag. Jaha, börjar det bli dags att dricka? Mm. Ja, men nu tycker jag att vi häller upp här. Fan, det här är ju spännande. Ja. Du har ju pimpat glasen snyggt där också. Ja, men precis. Det måste, jag tycker om när det ser fint ut. För alltså, det är ju ändå så att smaken konstrueras ju av hjärnan. Så det blir ju liksom godare också, tror jag. Ja, men precis. Precis. Jag gillar att få det så se snyggt och gott ut. Fantastiskt. Ja. Den luktar ju helt fräscht. Ja, precis. Det ser citronigt där. Nu tänker jag att upp den här först. Ja, den var jävligt god. Mm. Alltså, det blir ju verkligen som en... nästan flytande persiko cheesecake. Ja. För den liksom är så, jag tror kombinationen av Philadelphia och mandelmjölken och vasslet gör att det blir väldigt liksom, den får mycket kropp. Mm. Så att, ja, men precis, och isen gör att det blir så här fluffigt, så det just blir nästan som att dricka persikogrädde. Nej, den är typ sjukt god. Mm. Det här kan jag rekommendera. Det som är så bra här tänker jag är att den funkar för att svalka som är, men den ger också lite mättnad. Mm. Så det är liksom en ganska bra, det är en rätt bra kombination på sommaren. Mm. Ja, men precis, antingen frukost eller man sitter på balkongen och bara vill liksom dricka någonting gott. Kanske hälla in något lite starkare också om det är kväll. Ja, det kan jag göra också. Ja, absolut. Men vad roligt, det här var ju en supersuccé. Ja. Receptet hittar du alltså ner i beskrivningen. Det kan vara så att det dyker upp fler grejer. Mm. Så att se till att prenumerera. Jag har redan lite idéer. Bra, mycket bra. Mm. Och ni får ju som vanligt gärna lämna en kommentar om det, så att ni liksom har några speciella önskemål på någonting som ska göras, så kan vi ju försöka få till det. Det kan vara vad som helst.